36-årige affärsmannen Andreas Oskarsson sköts ihjäl i sin säng för 2 år sedan. Det här är gjort på uppdrag av någon annan. Här gillras en fälla för biltjuvar, men hur långt får den svenska polisen gå? Och Leifs experiment har blivit rena julbordet ute i naturen. Och välkomna till säsongens sista veckans brott. Och det är ju nu bara 4 dagar kvar till dopparedagen. Har du varit så snäll så att du får några klappar i år? Nej, det tror jag inte att jag har varit. Har du inte? Nej, men jag klarar det faktiskt. Jag brukar alltid köpa en massa julklappar till mig själv. Så. Ja, så vadå? Så får jag det jag vill ha helt enkelt. Det är mycket praktiskt. Rekommenderas. Och vad önskar du dig då? Ja, det vill jag inte gå in på heller. Fred på jorden och snälla barn. Ja, vi ska tala mer om klappar som kommer ligga under mångas granar i jul. Men först det här som väl har varit samtalsämnet i veckan. Mordet på den 4-åriga pojken i Ljungby i oktober är nu uppklarat. En 10-årig pojke har berättat att han ströp 4-åringen med ett hopprep. Vad tänker du om det? Ja, det är mycket ovanligt faktiskt, ja. En av mina medarbetare, Mikael Ryinga, vi har en hyggligt bra kartläggning av samtliga fall av dödligt våld sedan 25 år tillbaka. Och han gick igenom och tittade och vi har under den perioden 5 fall. Och det mest kända för det här, det var ju med lille Kevin. Alltså. I Arvika? Ja, det var det, har jag för mig. Just det. Men det finns alltså totalt 5 fall. Mm. På 25 år, så det är verkligen inte vanligt. Göteborgsposten skriver om en dubbel tragedi. Alltså, vad ligger bakom ett sånt här råd? Ja, det kan vara allt ifrån en lek som är urartat till någonting annat. Det mest kända fallet är faktiskt ett engelskt fall. Och det handlar om en liten flicka som heter Mary Bell. Hon mördar åtminstone 2 kamrater. Mm. Gitta Särin har skrivit en bok om Mary Bell. Mm. I hennes fall var det inte lek som urartade, utan hon var en tidig blivande seriemördare, men det avbröts. Det är konstigt. Vi har det mycket kända fallet med lille James Bulger. Mm. Det ska vi berätta mer om också. Ja. Men kan man tala om motiv i sådana här fall, då barn gör sig skyldiga till att döda andra barn? De är ju inte straffmyndiga, så jag vet inte vad man ska tala om. Du ska inte fråga mig om detta. Jag vet inte särskilt mycket om detta faktiskt. Hur skulle jag kunna veta det? Vi har mindre än ett halvdussin fall i Sverige under i stort sett hela min aktiva tid. Mm. Men jag kan tänka mig att en del av dem där är nog oskyldigt, börjar oskyldigt som en lek och sen urartar, och så kan de bli strypt som i det här fallet med ett hopprep. När ett barn då dödar, vilket ansvar ska man lägga på barnet och vilket ansvar har omgivningen och samhället? Ja, det är väldigt knepigt att svara på, tycker jag. Det måste ju bedömas utifrån det enskilda fallet. Men man har ju valt, de är inte straffmyndiga, de kan inte dömas för brott före 15 års ålder. Och även om han hade varit 15 så hade han ju inte hamnat i fängelse för det här. Va? Så att den biten är... Men sen sker det ju då ett överlämnande till sociala myndigheter för vård och sådana där saker. Och det kan ju vara utan varierande längd. Va? Mm. Men att så att säga omhänderta honom rent fysiskt och låsa in honom, va? Det är ju inte aktuellt i det här fallet, utan det kommer ju att bli olika former av vårdande åtgärder som inte minst tar med hans egen familj i det hela. Vuxna gärningsmän kan ju ibland beskrivas som onda. Kan man tala om barn som onda? Ja, jag är svårt att göra det faktiskt. Man tittar på bilder av de ondaste vi känner när de var små. De är ju helt förtjusande, ser ut som alla andra små lintottar i tillvaron och sådär. Så det måste ju ha hänt någonting i någon mening. Det är väl ytterst sällan som man kan hitta ondska hos små barn. Mary Bell, så tycker sig Särin att hon har gjort det. Va? Hon,
Hon beskriver ju henne som en mycket elak unge faktiskt. Mm. Och hur hon har blivit det är ju en intressant fråga. På den punkten får man inget svar. Oftast, som i det här fallet med James Balger, så då är det ju uppväxtmiljön som man hamnar i. De har ju helt enkelt, många av de här ungarna har ju vuxit upp under helt häpnadsväckande, i en negativ mening, häpnadsväckande förhållanden. Mm. I Sverige så kan man ju inte döma någon som är under 15 år. I många andra länder så kan man lagföra betydligt yngre barn. Och det mest omtalade fallet är ju de 2 10-åriga pojkarna i Storbritannien som dödade 2-årige James Balger. Den 12 februari 1993 var 2-åriga James Balger på ett shoppingcenter i Liverpool tillsammans med sin mamma. För ett ögonblick lämnar hon honom. Då passade 2 10-åriga pojkar på att lura med James. De tog med honom på en 4 kilometers lång promenad och vid en tågräls torterade de och misshandlade honom innan de la honom på spåret. Han var död redan innan han blev överkörd. Det bestialiska barnamordet väckte enorm vrede i Storbritannien. Såväl tidningar som allmänhet målade ut de 2 pojkarna som monster och bedrev en lynchmobb mot deras familjer. You can't treat them any different to what you treat a mass murderer or anything like that. 10, 12 year olds, whatever. They still know what they're doing. They know when they're not to put their hand in the fire. And basically, it's just simple as that. They didn't just do it accidentally. And I think they should lock them away for good. Because they'll all do it all over again, won't they? De prövades i domstol och dömdes till 15 års fängelse. Efter 8 år i ungdomsfängelse frigavs de. Stämningen i Storbritannien blev ännu ilsknare. James Balgers pappa uttryckte sin frustration genom sin advokat. Well, the whole process has let him down. He's extremely angry, frustrated, feels that the system, and quite understandably so, has not had proper regard to his interests, his views, and dealt with the matter in a fair and appropriate way. För deras egen säkerhet fick de nya skyddade identiteter och media förbjöds att rapportera om dem. Restriktionerna för de 2 18-åringarna i frihet var dock hårda. Ett litet brott och ny fängelsevistelse väntade. Så blev fallet för en av pojkarna. 2010 dömdes han för barnpornografibrott. Än idag bedrivs häxjakt på de 2 numera vuxna männen. Brittiska tidningar skriver ofta om dem. Och på internet har upprop startats med budskapet att de aldrig skulle ha släppts ut. 2 10-åringar som ställs inför rätta och som fängslas. Ja. Vad tänker du om det? Ja, jag har sett det där med egna ögon. Jag var besökte ett engelskt fängelse som heter Wormwood Scrubs. Det var en högsäkerhetsanstalt 1972 var det. Och den yngsta intagne på den anstalten som avtjänade 2-siffrigt straff i år räknat. Han var 10 år gammal och han satt då med mördare och såna grova narkotikabrottslingar. Som var vuxna män. Det var ju skakande att se detta. Faktiskt. Svårslaget alltså. Jag förstår inte riktigt varför man gör det. Alltså, när det gäller straffrihetsgrunder då följer man 2 stycken grundprinciper. Att folk liksom inte kan dömas för det de har gjort. Det kan bero på väsentligen. Det finns flera, men om vi tar det väsentliga. De kan inte skilja rätt från fel. Va? Och med många barn är det ju så. Det är bara att gå in på ett daghem. De slås hela tiden med varandra. Och stjäl varandra saker och sådär. De var inte socialiserade tillräckligt. De kan inte skilja rätt från fel. Och de kan inte styra sitt handlande. Viljemässigt. Va? Det är de här 2 grundläggande straffrihetsgrunderna. Och just det faktum att man är ett barn. Va? Det talar ju starkt för att det brister i de där båda avseendena. Mm. Och därför har vi i Sverige den här 15-årsgränsen som man för övrigt har i väldigt många länder. Eller 14 eller något liknande. Va? På vissa ställen har man inte det. Men anledningen till att man ställer barn till svars då, och det är väl ändå för att de ska förstå vad de har gjort och se konsekvenserna. Hur gör man det då i Sverige för barn som begår brott i Sverige?
Ja, de överlämnas ju till sociala myndigheter ganska länge. Det är utomordentligt ovanligt i Sverige att man dömer en gärningsman under 18 år till fängelse, va? Är det viktigt att barnen liksom ska få förstå det här? Ja, jo, det är väl viktigt, va? Men frågan är om, speciellt när man kommer till så här små barn då, om det är vettigt i någon mening. Och de här argumenten, det är riktigt, det är de argumenten man framför, men det finns ju ett moment som man ogärna talar om, va? Nämligen omgivningens krav på hämnd helt enkelt, som kommer mycket tydligt till uttryck i det här reportaget. Va? Mm. Och när man gick in och tittade i det här fallet med James Balger, då upptäcker man ju att de här två gärningsmännen då på 10 år, de har ju vuxit upp under vidriga omständigheter. Va? Där de själva är utsatts för våld som är ett dagligt inslag i deras liv. Va? Och sen kompenserar de då det på den här tvååringen som de väl aldrig har träffat, så vitt jag minns. Va? Men hur effektiv är behandlingen av unga gärningsmän i Sverige? Sådär faktiskt. Sådär. Han har ju också mycket knepig sits eftersom det här kommer vara känt av hans omgivning i stort sett hela hans liv. Och det kommer att förändra relationerna till den omgivningen i en negativ mening. Mm. Det är mycket sorgsamt det här. Det stod i tidningen här att det finns två offer i det här. Ja, det finns det, va? Om man tar gärningsmannen och den här femåringen. Mm. Fyraåringen. Men det finns fyraårigt offer, tioårig gärningsman. Men det finns ju fler än så. Det finns ju deras familjer också. Ja, nej, det är... Usch. Sorgsamt. Vi går vidare. Till något annat. Ja, normala vuxna mördare. Det är lättare att hantera känslomässigt. Mm. Kvällens ouppklarade fall. Sommaren 2009 så sköts 36-årige Andreas Oskarsson ihjäl med 6 skott i sin säng i föräldrahemmet i Trollhättan. Bredvid honom låg hans 2-årige son och sov. Ja, det var alltså här jag låg och sov inne den här ödesdigra natten när Andreas mördades. Andreas, han sov cirka 10 meter bort här i huset, i andra änden av huset. Då sov Andreas här inne. Det är lite av psykologiska skäl så öppnar jag inte här, men det är hans gamla barnrum och han sov här. Han var skjuten med många skott och som det verkar så blev han överraskad i sovrummet där även hans lille 2-årige son låg i samma säng som Andreas. Vapnet är ju ett handeldvapen som allt att döma har avsett med ljuddämpare. Det finns ju ingen som har hört några skott, vare sig Andreas pappa eller grannar. Det är ju ganska tät bebyggelse här så att normalt så skulle nog grannarna ha hört, för det är ju ett flertal skott som avlossats här. Det är sommaren 2009 och Andreas och hans 2-årige son är hemma i Sverige under en vecka för att träffa familj och vänner. Större delen av tiden åker de runt i Västsverige tillsammans med pappa Jan. Polisen misstänker att mördaren varit familjen hack i häl under hela veckan. Vi är på väg ifrån Trollhättan nu då. E45 norrut mot Dalsland. Vi ska titta på de platser där den misstänkte mördaren uppehöll sig och där vi trodde att mordet på Andreas Oskarsson skulle ske. Ett av polisens hetaste spår är en svartgul krossmotorcykel som på fredagskvällen den 31 juli ses i närheten av mammans ensligt belägna hus i Dalsland. Samma kväll ser mamman en mörklädd man smyga utanför hennes hus. Planen var att Andreas, sonen och pappan skulle ha sovit här ett par nätter. Men istället gör de bara ett dagsbesök på lördagen. När de åker därifrån ser grannarna motorcykeln köra efter.
Det är ju bara ett par fastboende här på vägen in och de har ju, kan jag säga, stort sett 100% i kontroll på de som åker in och ut här. Så att det är någon obehörig som passerar in så tar de reda på vad det är för någon. Vi har på flera ställen här sett spår efter den här motorcykeln, bland annat här nere på den vägen och in i naturen här. Och även längre fram vid den här viltåkern som finns i den riktningen finns det spår efter den här motorcykeln. Ja, det vi ser här är alltså den viltåker som dels vi såg i kanten där vi såg spår efter motorcykeln. Och där kunde man se någon krupet eller ålat sig fram till en plats cirka 3 meter från köksfönstret vid mammas bostad. Där hon iakttog den här manspersonen på fredagskvällen vid 22.40-tiden. Vi har letat här med flera olika hundar och med personal och tekniker. Vi har lagt flera dagar här. Men det enda vi har hittat är några brutna kvistar. Så det visar ju att det är en professionell människa som kan både köra motorcykel i terrängen, i mörker. Vid själva mordtillfället så kan han ju skjuta på ett professionellt och mycket kallt sätt. Och han kan ju även uppehålla sig då i naturen nästan ett dygn utan att lämna några som helst spår efter sig. Det finns ju flera vittnen som har iakttagit den här mannen och som sagt var det vi tidigare passerade då var en lite större vägen här, väl en dryg halvmil härifrån, så larmar de ju och där försöker de att stoppa motorcykeln men han kör förbi. Och vi tror ju att det var här mordet skulle ske. Andreas sista natt på västkusten ska han sova i föräldrahemmet. Han, sonen och pappan kommer hem runt 21.30 på söndagskvällen till villan i Skoftebyn. Vittnen har i efterhand berättat att röster hörs från pappans trädgård cirka en timme innan familjen kom hem. Dessutom har en svartgul krossmotorcykel setts i kvarteret på onsdagen eller torsdagen. Under den här tiden så ringde det mystiska telefonsamtal både på min mobil och på Andreas mobil. Så stod det okänd av, att det var okänd den som ringde upp, va? Och jag tänkte ju mer och mer på det här efter dådet mot Andreas. Att det är någon som har hela tiden följt oss här. Hur ska en förövare kunna veta precis var vi befinner oss och vid rätt tidpunkt? Här är då tvättstugan som jag var inne också och kollade. Här hade ju jag stått och jobbat sent på natten och grejat med tvätt. Då står detta fönster, inte lika mycket öppet som det. Det stod inte rakt ut men det var avhakat nere i ändarna. Så det stod så här vidöppet ändå. Och jag tyckte hela det här var väldigt märkligt. Sen när man tittade utanpå det här fönstret på utsidan, då visade det att där hade man varit med bräckjärn och brutit upp i det här hörnet. Så det var där man hade tagit sig in, tyder allt på. Man hade staplat upp 4 däck utanför här som man skulle komma upp i höjd för att kunna krypa in här. Ja, den som tog livet av Andreas och sköt honom, det är klart en person. Men att det har varit flera i förening som är ansvariga för det här. Förutom den som jag uppfattar, det måste vara någon person som har... Det här är gjort på uppdrag av någon annan. Det är jag övertygad om och det tror jag man vet att polisen tror också. Mördaren tar sig in i huset, skjuter Andreas när hans lille son ligger i sängen. Mm. Det känns ju otroligt kallblodigt. Ja, det är nog. Det är säkert så att det är en sån här lejd gärningsman som gör det här. Det är mycket som talar för det. Man har ju noga kollat familjen naturligtvis. Det gör man alltid i sådana här sammanhang och det ska man göra. De har man kunnat avföra. De har inget med det här att göra. Man har kollat hans tidigare fru, var det väl? De hade nämligen en vårdnadstvist om grabben där. Henne har man också avfört. Sen har han då en intressant bakgrund. Han har en massa ekonomiska kontroverser med tidigare affärspartners som gäller förhållandevis mycket pengar. Men när du säger lejd gärningsman, det är en yrkesmördare alltså? Ja, precis så. Ja. Och det är mycket ovanligt, men det förekommer. I Sverige? Ja, det händer några gånger varje år. Va? Och då är det alltid i kriminella kretsar.
Offret är väl en förhållandevis hygglig person. Är han ensam eller har han hjälp? Nej, det brukar man aldrig vara. Det är en som håller i själva verktyget. Ibland fler än en, men här verkar det ha varit en person. Och sedan så är det naturligtvis en eller flera som sköter logistiken med fordon och transporter och sådana här saker. Mm. Polisen är ju intresserad av den här svartgula motocross. Ja, det kan jag förstå. Är det mördaren som kör den? Ja, det är väl den rimliga förklaringen ändå. För att i det sammanhanget måste man ha gjort en mycket noggrann kartläggning av alla så att säga i området befintliga motocrosscyklar med, av den färgen och sådär, just för att kunna avföra den möjligheten. Mm. Den här röda bilen med utländska skyltar letar ju också polisen efter. Ja, visst. Och där har man inte heller fått någon träff. Va? Det är onekligen, med tanke på platsen så är det ju bestickande. Va? Den ska ju inte finnas där, inte här i vart fall. Va? Så att det är säkert så att i det här med mordet inblandade personer har använts utav de här båda färdmedlen. Så får polisen veta mer om dem så kan det vara till nytta? Ja, visst. Då kan det ju börja rulla. Va? Men problemet är att ärendet är 2,5 år gammalt. Så att jag tror inte att det kan plötsligt dyka upp något vittne helt vanligt och säga att jo, men den där minns jag. Jag tog regnumret på den. För då hade man redan hittat dem. Men det ska ju vara då att någon som finns i det här. För det finns säkert många människor i det här som vet vad som har hänt och hur det har gått till och sådär. Att någon av dem lämnar ett tips då. Mm. Och det är ju allmänt en fördel när det är många inblandade i en gärning. Va? Att det underlättar. Mm. Andreas blev troligtvis skjuten av en lejd mördare. Men frågan är då vem som vill ha livet av honom. Det finns ett mycket intressant spår. Jag kommer att sörja hela livet så länge jag lever. På något sätt kanske det skulle lätta något, så säger även mina två andra barn att man får reda på vad var det för någonting som blev fel någonstans. Ja, vad är det som gör att en ung far kallblodigt mördas i sin säng i föräldrahemmet? Polisen är inte säker, men det finns spår som leder till hans affärer. Och det är något han inte gillade. Då avstod han hellre än att han skulle bli tvåa i någon grej. Han skulle vara bäst. Efter åren på Handels i Stockholm är Andreas helt inne på att göra karriär genom internet. Den affärsidé som ska bli hans absolut bästa är sajten Pokerlistings. Han lyckas få riskkapitalisterna från bolaget Ekstranda att köpa in sig på 25% av aktierna för 1,5 miljoner kronor. Bakom Ekstranda står Stureplanskrögaren PG Nilsson, tvillingbröderna Jan och Stefan Bengtsson, även kända som de förmögna H&M-bröderna, och en advokat. 2003 drar företaget igång och Andreas öppnar kontor i New York. Det blir en succé och 2005 gör Pokerlistings en vinst på 55 miljoner kronor. Året därpå fördubblas vinsten och en extern värdering visar att bolaget är värt runt 1 miljard kronor. Ja, vi har försökt kartlägga så gott det går. Och ja, det var ju en affärsman som hade stora affärer på gång. Han lade mycket pengar. Pokerlistings hisnande färd uppåt får riskkapitalisterna att bli nervösa. Den formella redovisningen är under all kritik. Efter en grundligare granskning 2007 vill Ekstranda ut ur Pokerlistings. Förhandlingar inleds och man kommer överens om att Andreas ska köpa ut Ekstranda för 50 miljoner kronor. Men dagen innan avtalen ska skrivas så händer något förödande för affären. Det kom en ny lagstiftning och det kom liksom över en natt. Utan förvarning så bestämde George Bush, tog upp det här, och det kom ett lagförbud. Man fick inte internetspela på poker inom USA. Och det var ett droppslag för hela branschen, för att den marknaden som Andreas hade, så låg ungefär 60-70% av allt spel som det låg på USA-marknaden. Affären mellan Ekstrand och Andreas tar en ny vändning och Andreas vill bara betala 25 miljoner. Efter hårda förhandlingar slutar summan på 36 miljoner kronor.
Men advokaten i Ekstrand är inte nöjd. Han känner sig lurad på 14 miljoner. Ja, och som sagt att han var en hård affärsman och att det fanns en hel del konflikter och eventuellt hot med i bilden. Det är ju, ja, det är svårt att säga något exakt vad det är. Det finns ju, som vi ser, kanske inget klart motiv, men det finns omständigheter som kan peka vissa riktningar. Det som händer efter affären är att advokaten tar upp sitt missnöje med en god vän. Han är krögare med goda kontakter i kriminella kretsar. Enligt han själv så äger även han en del av pokerlistings genom advokaten. På julafton 2007 kontaktas Andreas skattekonsult som får beskedet att han måste betala 14 miljoner, annars kommer han och hans familj råka illa ut. Han betalar inte. Ett halvår senare skjuts han i benet utanför sin bostad. Två unga män döms, men man kan inte härleda skjutningen till utpressningen han samtidigt utsätts för. Hoten fortsätter att komma och genom telefonavlyssningar får polisen bevis på att krögaren vill ha 14 miljoner kronor och pengarna ska komma från Andreas. Om skattekonsulten inte förmår honom att betala ska krögaren personligen kontakta Andreas. Han visade inget gentemot mig att han var hotad. Men jag har ju fått höra det av hans kompisar, arbetskompisar och andra skolkamrater efteråt som jag har intervjuat, så att säga, åratals nu efteråt. Och där de har berättat för mig att han kände sig hotad redan från mitten av, eller hösten 2006 ända fram till han dog. Och där han i förtroende berättat till dem och inget skulle nämnas till mig som pappa och inte till min hans mamma heller. Vi skulle inte få veta det här för han ville inte oroa oss. Under sommaren 2009 förbereds åtalet mot krögaren. Bland vittnen som kallas finns Andreas Oskarsson. Han får kallelsen 3 veckor efter sin död. Även ett annat vittne, en 40-årig man i krogbranschen, har dött innan rättegången. Han föll ut genom ett fönster på 6:e våningen på Hotell Anglais i Stockholm sommaren 2008. Under rättegången är det få vittnen som vågar träda fram. Inte ens skattekonsulten vill berätta sin historia och trots starka bevis som telefonavlyssningar frias krögaren. Ja, det handlar, tror jag, om grov organiserad brottslighet. Sen vad det gäller gäng, det vill jag inte uttala mig om. Och det är ju så i denna utredningen här som gör att det blir värre att utreda då, för att flera av de här som vi har hört har vi uppfattningen att de berättar inte allt de vet. Jag säger inte att de ljuger, men de berättar inte hela sanningen. Och vi har några som också har sagt att min och min familjs säkerhet är viktigare än att ni klarar upp mordet på Andreas Oskarsson. Vad tror du, Leif? Hänger mordet på Andreas ihop med den här utpressningshärvan? Ja, eller något liknande. Men det finns ju fler mysterier i det här, va? Ett mysterium är ju varför polisen i Trollhättan håller på och duttar med det här ärendet. Det här ärendet har ju alla de egenskaper som ärenden som ska handläggas centralt utav Rikskriminalpolisen, exempelvis i Stockholm. Men det är ju så att polisen i Västra Götaland utreder mordet på Andreas Oskarsson. Jo, visst, och polisen i Stockholm utreder den här utpressningshärvan. Ja, då tycker jag nog ändå, med tanke på att Oskarsson är ju, han är död, ett faktum, va? Och med tanke på de här kretsen av misstänkta personer och var de finns någonstans, så tycker jag nog att naturligt så ska huvudmannaskapet för den här utredningen ligga hos Rikskriminalpolisen. Jag blir ju lite tagen när jag sitter och tittar på det här inslaget. Det präglas av en viss lokal handfallenhet, vill jag nog påstå. Ja, nu är det ju så, vad gäller mordet på Andreas Oskarsson, så är det en rent rättslig mening så är det Trollhättan då, eller Västra Götaland som myndigheten heter, som förfogar över ärendet. Sen kan, det finns inga hinder mot att de i sin tur skyfflar över eller begär hjälp från Rikskriminalen i Stockholm. Men det kan ju ibland finnas känslomässiga och prestigemässiga skäl, och sådana brukar sällan vara till gang för polisutredningar. Men här är det då 2 polisutredningar som flätas ihop, kan man säga. Hur brukar det funka då? Ja, det är en knepig process och det funkar olika. Här tycker jag inte det tycks fungera särskilt bra faktiskt. Ja.
Så ditt råd är att Rikskrim tar över? Ja, det tycker jag nog att man ska skicka det till Rikskrim. Det borde man ha gjort för länge sedan. Sen kan väl polisen i Trollhättan hjälpa till med de eventuella undersökningar som det finns anledning att göra på plats. Men man har ju själva kommit fram till att det här far iväg åt ett helt annat håll. Långt utanför det egna distriktet. Så då förstår jag inte riktigt den här inställningen som man har. Men om det här hänger ihop, de mordet och den här utpressningshärvan, varför skulle Andreas... Antingen det eller... Ja, nej, det kan ju tyckas konstigt. Om man nu vill ha pengar av en person, ja, så varför ska man då skjuta honom? För då det är väl närmast en garanti för att man inte får några pengar. Så det kan ju tyckas konstigt. Men jag säger så här, på den punkten är vi inte säkra. Det kan ju finnas andra starka skäl. Antingen någonting liknande eller att den här penningtvisten då är relaterad till en kommande rättegång och att vittnesmål och sånt där bör undvikas till varje pris. Mm. Eller var det för att man ville tysta honom för att han inte skulle vittna? Ja, det är spekulativt. Ja, det kan man tänka sig som en möjlighet. Ja. Jag tycker mängden skador i form av grov misshandel och fall ut genom fönster och sådär. Folk trillar normalt inte ut genom fönster på hotell, va? Utan antingen försöker de då ta livet av sig eller också är det någon som hjälper dem på vägen. Jag tycker sånt det tilltalar mig inte. Det är lite mycket här. Och det är många som inte vågar berätta heller? Ja, det är alldeles uppenbart. Och det är säkert en varierande kunskap om det här. Det är ju så att den kända tvisten står mellan mordoffret och ett riskkapitalbolag. Jag är ju svårt att tro att det sitter folk där och planera mord av det här slaget. Men säkert kan det ha tagits kontakter med någon av dem med andra som kanske inte är lika ömsinta. Va? Och då handlar det om organiserad brottslighet? Alltså. Ja, men det tror jag att jag har gjort i någon mening. Och den här branschen som offret är verksam i, den kan nog enkelt och sammanfattningsvis beskrivas som en giftig bransch. Va? Mm. Där kryllar det inte av välartade och gammaldags affärsmän, utan det är en annan sort. Det faktum då att det verkar vara en professionell mördare här, en lejd mördare, ja, talar det också för att det är organiserad brottslighet? Med en väldigt ingående kännedom. Det här sker ju nattetid, va? Och bara en sån där detalj som man vet vilket rum man ska gå till och sådär, va? Det är inget som du kan gissa det till, utan det måste man undersöka, va? Vad krävs då för att man ska komma vidare i den här utredningen? Ja, det finns ju många personer att rycka och dra i, så att säga. Så det är väl det som återstår. Kanske att någon utav dem liksom säger något då, om de andra, så att man får låsa ändet den vägen. Men om du som tittar har gjort några iakttagelser eller vet någonting som kan hjälpa till att lösa det här mordet på Andreas Oskarsson, skicka då dina tips till oss. Adressen finns på vår hemsida. Brott, mord och polisarbete är ju allvarliga saker, men det är också huvudingredienserna i våra mest populära filmer, böcker och tv-serier. Men först är det dags för veckans fråga, Leif. Ja, ja. Är du redo? Ja, det ser jag. Jag har inte sett den innan. Nej. Det är spännande att du kan svara. Mm. Lennart Samuelsson har skrivit till oss efter förra veckans program om Norrmalmstorgsdramat som ju pågick i flera dygn. Mm. Och han frågade oss så här: sov aldrig gisslantagaren och hur fick de mat? Ja, mat fick de av polisen. Och den återkommande diskussionen var för att Olsson och även Clark, tror jag, de ville ha lite starkvaror också, men det fick de inte. Men de fick mat och så det levererades hela tiden. Jaha, och det var självklart? Ja, det var fullkomligt självklart. Men vad man diskuterade var huruvida man skulle blanda sömnmedel i den där maten och sådär. Så det var mera detaljfrågor. Men det kom från polisen. När de sov? Ja, inte så mycket faktiskt. De vilade väl upp sig i omgångar då. Men grejen var ju att man hade slagit en järnring runt dem, va? Och att gisslan var ju faktiskt minst sagt ambivalent i det läget. Va? De fruktade ju då polisen lika mycket som de här som hade tagit dem, eller Janne Olsson som hade tagit dem som gisslan. Och hela tiden kunde liksom sitta där och berätta om sina goda avsikter och så. Mm. Ja, en knepig situation.
Kjell Wallin skriver så här: hur ofta händer det att mördare och våldtäktsmän som blir frisläppta mördar eller våldtar igen? Ja, det är inte så ofta. Vad gäller mördare så har vi hyggliga siffror. Det är återfall i mord är mycket ovanligt. Det ligger kring 10%, en på 10 alltså. När det gäller våldtäkter så är det väldigt knepigt beroende på vilken gärningsmannakategori vi talar om. Det, när det gäller personer som är dömda för överfallsvåldtäkt, alltså för de okända offer som de har gett sig på, då är återfallsbenägenheten väldigt hög. Mm. Men annars är den inte det. Så det är meningslöst att ge någon totalskattning på den senare punkten. Idag fick vi veta också att Mattias Flink nu har fått ett tidsbestämt straff. Han blir fri 2014. Ja, just det. Det är efter 20 år då. Just det, 20 år. Efter 20 år. Han sköt 7 människor i Falun, ja, 94. 94. Ja, kommer han återfalla i brott? Gissningsvis icke. Varför inte? Nej, det är låg återfallsbenägenhet på en sån som han. Det är det faktiskt. Jag kan ju inte garantera att han inte hittar på något annat, va? Men att han skulle göra om ungefär samma sak igen, den sannolikheten är låg. Varför då? Nej, för att det var ju så med honom att det där, han fick ju något totalt kollaps i elskåpet när det där hände, va? Och han, i samband med den rättspsykiatriska undersökningen så konstaterar man då att i samband med gärningen så är han ju psykiskt inte tillräknelig, va? Men sen så fort han då hamnar i finkan och får sitta ett antal månader så har han börjat kvickna till, va? Så vid tiden för domen så är han inte längre psykiskt sjuk. Och hade man varit konsekvent då så skulle man ha dömt honom till typ dagsböter och villkorlig dom för andra saker. Mm. Och släppt ut honom, men det var naturligtvis fullkomligt ogörligt. Så han fick livstidsfängelse istället. Urban, 40 år ifrån Karlskoga, undrar om det perfekta brottet finns. Ja, det finns det. Men det är ju så med sådana som jag då, att just de vet vi särskilt lite om. Va? För de hamnar ju aldrig på våra skrivbord. Men ibland så brukar jag på kammaren ägna mig åt att spekulera hur jag skulle göra nu. Ja, hur skulle det gå? Ja, det tänkte jag alltså inte gå in på. Så det är Urban får ursäkta. Han får söka stöd och vägledning hos någon annan. Men när det kommer till mord exempelvis, det är klart att det finns. Det finns ju sådana där frånvaro av vissa mord som stör en. Vi har nästan inga giftmord här i landet exempelvis. Och det stör mig. Va? Beror det på att vi inte har några eller beror det på att vi aldrig upptäcker dem? Mm. Annat än undantagsvis. Alltså. Men du har alltså suttit och tänkt ut det perfekta brottet? Ja, flera stycken faktiskt, variant. Men de tänkte jag behålla för mig själv. Och varför gör du det? Ja, det är sånt där som det är intresserande faktiskt. Det kan ju vara en viss bäring för mitt yrke. Alltså. Ibland, man ser väldigt många konstiga dödsfall. Va? Man tänker så här, är det ett mord, ett självmord eller en olyckshändelse? Det kan vara väldigt knepigt ibland. Mm. Passa på att ställa dina frågor till Leif. Gå in på vår hemsida på svt.se. I Sverige är det inte tillåtet för polisen att provocera någon att begå ett brott. Åtminstone säger polisens riktlinjer det. För det finns faktiskt ingen lag som reglerar bevis och brottsprovokation. Frågan är om den svenska polisen är lite väl försiktig. I andra länder kan det gå helt annorlunda till. Det här är en biltjuv någonstans i Kanada. Oh shit. God damn it. Son of a bitch. Men just den här tjuven har tyvärr givit sig på fel bil. För polisen ser allt. Och när tillräckligt med bevis är insamlade stänger man av bilens motor med fjärrkontroll. Och låser dörrarna. Lockbil skulle vi kalla det i Sverige. I Kanada och USA heter det bait car. Och med de här provokationsmetoderna har polisen nått bra resultat i många brottsbelastade områden. På
På svenska regeringens bord ligger just nu ett utredningsförslag som bland annat behandlar frågan om brotts- och bevisprovokation. Det finns inget specifikt regelverk omkring provokationer. Det finns rättegångsbalken, det finns polislagen, men det finns inga paragrafer som handlar om provokation. Trots det är provokationer någonting som med jämna mellanrum används i Sverige av svensk polis. Och i ett sånt fall sa hovrätten att man visserligen lyckats bra med att provocera fram bevis, men att polis och åklagare på en viktig punkt gått för långt. En bevisprovokation var ju för mig och för de flesta av mina kamrater något helt unikt, något helt nytt som vi inte hade jobbat med, som vi behövde hjälp med och som Rikskrim erbjöd sig att ställa upp på. Och vi hade inte kommit dit fram om vi inte hade tillämpat den här bevisprovokationen, kan jag säga. Den 25 oktober 2005 anmäldes Maud Johansson försvunnen. Hon hade senast setts på gården Lugnet strax norr om Motala. Två år senare, vid en slamsugning, återfann man hennes tillhörigheter i en brunn. Misstankarna riktades mot Mauds sambo. Men det fanns ett stort problem. Vi saknade en viktig pusselbit. Vi hittade inte Maud. Vi kom inte vidare. Vi hade en misstänkt som vi har haft ett otal förhör med. Men vi kom inte vidare i den biten. Och där stod vi. Vi hade inget erkännande, vi hade ingen kropp. Polisen i Motala tog kontakt med Riksmordkommissionen för att få hjälp med nya infallsvinklar. De gjorde en väldigt noggrann genomgång. De talade om för oss att så vitt de kunde bedöma så hade vi gjort allt som fanns att göra. Det fanns liksom inga normala polisiära åtgärder som skulle kunna hjälpa till. Och då föreslog de om vi var beredda att satsa på en bevisprovokation mot den kille som vi misstänkte. Så det vi gjorde då var att etablera en person som kallas för Mike, som alltså var en polisprovokatör, som tog kontakt med den misstänkte och sa just det här att det finns en livförsäkring på kroppen. Den är såld till ett gäng, ett nätverk som var inte helt rumsren, och det är de som får pengarna. Om du talar om var kroppen finns, faller livförsäkringen ut, de får pengar, du får din del i kakan, allt är frid och fröjd. Tyvärr nappade den misstänkte inte omedelbart, så polisen höjde insatserna lite till. Nästa steg var att det här gänget visar sig i Motala och också tar kontakt med den misstänkte. Och nu når man ett genombrott. Vad ligger du då? Ja, rakt ner. Det ser glashyften nu. Ja. Och det är bakom där då. Det är Jesus-stacken. Var är det då, det är Jesus-stacken? Jag är väldigt dyrt. Vad var det? Jag är väldigt dyrt, liksom. Kvinnan låg helt riktigt där. Hon var helt riktigt mördad. Det gjordes också då en traditionell polisutredning där man följde upp olika saker med förhör. Och i den rättegången där han slutligen dömdes för mord så används ju då inte egentligen de uppgifterna som han lämnar i samtalet med polisen, utan den fällande domen är ju baserad på alla andra omständigheter. Omständigheter där hon försvann, omständigheter om hur han förklarar att hon kom att dö och sådana saker. Tingsrätten fäller den misstänkte och hovrätten fastställer domen, men ger den dömde 3 års straffrabatt. Man är inte skyldig att medverka till att utreda brott mot en själv. Man har rätt att tiga. Det är en rätt enligt den svenska lagstiftningen, det är en rätt enligt Europakonventionen. Och i det här fallet då, när staten skrämmer upp den misstänkte så att han avslöjar saker som han inte hade behövt avslöja för att man blir rädd, då har vi på ett otillbörligt sätt påverkat honom. Och då leder det till, som i det här fallet då, att då får han straffrabatt. Ja, jag tycker hotet som sådant var inte så pass att det skulle kunna bli ett olaga hot eller någonting sånt. Nu hade vi provat allting. Vi hade liksom kört förhören och vi hade kommit till vägs ände. Nu återstod det. Och han har ju alltså inte lurats i ett förhör, utan han har ju lurats att berätta för någon som han trodde var en kompis, men som i själva verket var en polis. Vad
Vad som kan betraktas som en schysst provokation eller inte är något av en gråzon. Petter Asp var sakkunnig i den utredning som nu ligger på regeringens bord. Det som är betänkligt med brottsprovokation är just att man förmår någon att begå ett brott som man sedan klandrar personen för att ha begått. Det har varit återkommande tema i den svenska debatten att det är svårt att göra en skillnad på brotts- och bevisprovokation. Enkelt uttryck, om jag förmår dig att visa narkotika som du redan har så är det bevisprovokation. Om jag förmår dig att överlåta narkotika som du redan har så blir det brottsprovokation, det blir ett nytt brott så att säga. Ja, i korthet kan man säga att det innebär att man ska kunna vidta bevisprovokationer, det vill säga förmå någon att avslöja att en brott som den redan har begått. Men om ett brott väl skulle begås till följd av den här bevisprovokationen så ska det inte lagföras. Det är klart att det finns en ganska lång linje på vad som är fullständigt uppenbart tillåtet och vad som är fullständigt uppenbart otillåtet. Och var någonstans går skiljegränsen? Det är inte alltid så lätt att uttala sig om. Och ibland kan väl polis och åklagare ställa sig på fel sida den linjen, men vanligen inte. Men det är inte så lätt att kanske dra en så specifik och exakt gräns. Har du annars några exempel av polistig... Ja, jag har varit inblandad i ett flertal bevisprovokationer. Jaha. Vid mycket grova brott, mord bland annat. Kan du ta något exempel? Nej, det ligger alltså i verksamhetens natur att det kan jag inte vara. Men vad det handlar om är rent allmänt det där psykologiska, precis som i det här fallet med gödselstacken. Att locka någon med pengar eller skrämma upp någon så att de gör saker som de annars inte skulle göra. Va? Mm. Det kräver ju då att man har en hygglig uppfattning om vem man har att göra med. Va? Mm. Men sånt förekommer och det brukar alltid fixa sig de gånger som poletterna trillat ner. Va? En polis kan då förklä sig och spela en roll. Ja. Får en polis även utge sig för att vara en präst och försöka få fram ett erkännande? Ja, som i det här gödselstacksfallet så tror jag att de utgav sig för att vara ryska organiserade brottslingar. Ja, men det är ju en sak. Men en präst? Ja, jag vet inte. Det vet jag inte. Varför skulle de utge sig för att vara präst? För att försöka få fram ett erkännande ja, på det präster sättet. Har ju tystnadsplikt, va? Men det här är ju inte en naturlig prästfråga. För de man är ute efter, de har väldigt mycket lågt behov av just präster kan jag tänka mig. Va? Men, men det finns andra och smartare sätt att få igång på folk, va? På olika vis. Så poliser, de får luras en hel del alltså? Ja, vars. Inte rakt av så att man får folk att hitta på nya brott som annars inte skulle ha inträffat. Då sätter man streck. Va? Men om det är någonting faktiskt redan inträffat och man då kan få dem att visa eller göra saker som de annars inte skulle ha gjort, då brukar man godkänna det. Ja. Men det är en balansgång. Mm. Men du tycker alltså inte att svensk polis ska få ytterligare befogenheter och faktiskt kunna provocera frambrott? Nej, men jag förstår att det är lockande, speciellt i narkotikaärenden och vid mycket grova våldsbrott. Ja. Där man har en god uppfattning ofta om vem det är som har gjort det där. Varför är det inte bättre då att polisen lurar personen och har fast dem innan de gör något? Ja, nej, men allt måste ju ske med viss måtta. Va? Varför är det inte bättre? Man sitter och håller förhör med folk. Försöker man ju bete sig som folk, va? Ja, visst. Och de skakar på huvudveten. Men ta ner dem i källan och gå över dem med en gummislang några timmar, va? Då kan du få dem att säga i stort sett vad som helst. Varför gör vi inte det då? Ja, utav goda mänskliga och historiska grunder. Så det här är liksom en variant på det här. Va? Mm. Polisen ska bete sig bättre än skurkarna? Ja, uppträda med öppet visir så långt det är möjligt. Mm. Det tycker jag nog. Och det finns en risk långsiktigt att om man jobbar på det här viset så kommer poliser och de som de jobbar mot alldeles för nära varandra. Va? Gränserna suddas ut på det här viset. Man vet inte om de är fågel eller fisk. Och i ändan av det så har vi haft några av de största korruptionsskandalerna i polishistorien. Va? Inte i Sverige, för där har vi varit ganska bra på att hålla isär saker. Men i USA har man haft det. Mm. Hela avdelningar med poliser, narkotika. En hel narkotikarote kan plötsligt sitta i finkan på 10-åriga fängelsestraff eller mer. Va? Du Leif, tidigare höst så iscensatte du ett kriminaltekniskt experiment.
Ja, flera faktiskt, men det här är ett då. Ja, för att ta reda på vad som händer när en kropp dumpas i naturen så la Leif ut en gris i terrängen. Och vi har ju fått följa med på resan mot förmultning. Och nu visar det sig att det här experimentet lockar till sig både det ena och det andra. Vad vi kör nu, det är de två grundkoncepten. Va? Det här mer planerade varianten med noga förpackad kropp. En grav som man grävs säkert innan då man har letat ut en plats. Man har grävt en grav och sen så tar man kroppen dit och så fyller man igen. Va? Det var en som de dumpade upp i Bergslagen. Och då måste de ha tagit dit en grävare för att den graven var 2,5 meter... lång, närmare 2 meter bred och 2 meter djup. Och den kroppen hittas ganska omgående beroende på att några svampplockare där när de har gjort ordning graven. Och de tänker, vad fan är det här liksom? Men de tänker inte vidare på det. Sen när de kommer tillbaka en vecka senare till samma svampställe, då är det där hålet borta. Och då meddelar de polisen som åker dit och hittar den här gubben. Som ju rimligtvis möjligen skulle ha blivit ett arkeologiskt fynd 1000 år senare, va? Och det visar sig då, han är ju skjuten med 5 skott. Och det är ganska lätt att identifiera honom. Det andra är där som folk bara råkar ut för när de har ihjäl sin flickvän exempelvis. Va? Och kommer på den ljusa idén då att de ska dumpa den någonstans. Då tar de ju något lämpligt ställe på skogen. Det kan vara en dike eller en skreva eller sånt där, eller någon tät plantering. Och så lägger de dem där bara och täcker över dem med sånt material som finns i närheten. Då brukar det se ut på ett helt annat sätt. Så. Jag var här igår och jagade. Och då observerade jag att det var väldigt gott om korp och havsörn i träna runt omkring. Jag såg nog närmare ett halvdussin havsörn. Och varken korpar eller havsörn kan ju gå på lukt, va? Utan de går på synintryck. Va? Och vi vet ju från våra tidigare bilder att det första som händer är att vildsvin och räv, de hittar kroppen på lukt och sen så börjar de böka. Och så rätt som det är så ansynliga. Och så strax har vi korpar och havsörn här. Och alla de där 4 nämnda, rävar, grisar, vildsvin alltså, och de här korpar och havsörnar speciellt, men även andra fåglar, de kommer ju sen åstadkomma djurskador på den här kroppen. Ja, när man bökar fram den, men de har inte gett sig på den än. De känner mycket tydligt att här ligger den, om inte död bror eller syster, så åtminstone kusin från tamsidan. Och de har inga problem med att äta djurdelar. Så det gör de. De går även på människor, kan jag säga. Och de är väldigt effektiva när de väl får fart på det. Om jag skulle gissa så tror jag att den första som kommer att göra det är någon havsörn. Och han kommer då, de går ofta på buk och sådana där mjukdelar. Och sen så blir det plötsligt en riktig skjuts på den processen i och med att det då dofterna sprids på ett helt annat sätt och det drar hit både det ena och det andra. Och då ett senare skede, då, vad händer då? Ja, det här kadavret kommer då, om det får ligga tillräckligt länge, det kommer att spridas runt om i terrängen och delar lossnar och släppas iväg och sådär. Parallellt med det så har vi den här insektsförstörelsen, om vi får kalla den för så, som sätter in i stort sett ganska omgående. Med flugor som lägger ägg som övergår till att bli larver. Är det ytterligare någon gris som får sätta livet till nu där hemma på gården i jul? Nej, jag är inte så förtjust i... Nej, det är inte. Blir det ingen julskinka alltså? Nej, det brukar jag försöka undvika. Jag tycker inte om julskinka. Det är så. Nej. Vad tycker du om
Hårda eller mjuka klappar då? Ja, böcker är ju förtjust i va, men jag satt och tittade här. Vet du, förra året så köpte vi svenskar 40 miljoner böcker. Det är alltså 4 böcker per invånare. Och av de 10 mest sålda böckerna så var 5 deckare. Ja, just det. Det är riktigt. Och det här intresset tycks ju hålla i sig. Det här är alltså deckare som har legat på topplistorna i år. Ja, precis. Ja. Har du läst några? Ja, min egen har jag ju läst faktiskt. Och även en del av de andra. Den här. Den har du läst, ja. Kom förra året. Du tog den direkt alltså? Ja, jag gjorde det. Den kände jag igen. Ja. Och jag har läst en del av de andra också faktiskt. Sen är det ju så här, va, i och med att jag skriver sånt där själv, så tycker jag att jag ska inte sitta då vid omdömen. Och jag hade tänkt be dig just tipsa tittarna om. Ja, det blir knepigt för mig. Den biten avstår jag nog för. Jag tycker det är oetiskt på något sätt. Och det är ju mycket på bio också. Varför är vi så intresserade av deckare och krimserier? Jag vet faktiskt inte. Det är väl ett sätt att uppleva lite spänning utan att löpa någon egentlig fara. Och så är det ju intrigromaner, va? Att de innehåller någon slags gåta. Oftast av typen vem var det som gjorde det. Och det där tycker folk är intressant att följa. De är lite samma dramaturgi som de mest populära sagorna för barn. Mm. Men det verkar nästan vara så här att ju läskigare, desto bättre. Vad säger det om oss egentligen? Nej, inte försäljningsmässigt. Nej. Det tror jag inte. Om jag tar mina egna böcker så är ju de är inte särskilt läskiga i den meningen. Och de säljer ju förskräckligt massa böcker. Va? Så att det finns inget enkelt samband. Men det finns en tydlig trend. Den vanligaste mördaren idag i en bok eller en film, det är ju faktiskt en seriemördare. Och med honom är det så enkelt att, för det är oftast en han, att de nästan inte förekommer i verkligheten lyckligtvis. Va? Mm. Så att fiktionen skruvar upp den här verkligheten. Och därav också min ambivalens inför mycket av den här fiktionen. Va? Att jag har ju jobbat med det här hela mitt liv. Va? Så att när den skruvas upp allt för mycket, då skjuter jag ifrån. För jag tycker det här har inte med verkligheten att skaffa det. Men vad läser du då helst? Ja, jag läser nu faktiskt. Jag har just läst 2 böcker om brott. Och det är en tysk advokat som heter Friedrich von Schirach. Han är brottsmålsadvokat och han har skrivit noveller. Alltså, de är inspirerade av hans praktik. Och den ena heter Brott och den andra heter Skuld. Och det är ganska enkla små historier, men han har ett fantastiskt språk. Och han berättar de där historierna på ett sätt som har mycket hög trovärdighet och en ansenlig mänsklig dimension i sig. Alltså, honom tycker jag med fördel. Man kan läsa Friedrich von Schirach. Brott och den andra heter Skuld. Se där, ett julklappstips från Leif i alla fall. Ja. Det börjar ta slut för ikväll och för i år får man väl säga. Ja. Du, jag tycker ändå att du har varit så pass snäll så att du kan få en liten julklapp. Mm. Fast jag äter ju inte marsipangrisar heller. Jag kan ge den till någon av mina barnbarn. Så. Ja, du får kolla vad det finns under granriset. Mm. Vad vill du själv ha utav mig då? Mer än fred på jorden och snälla på. Vi får ta det sen. Ja, jag får tacka. Vi tar julledigt nu och så är vi tillbaka i mitten av januari. Ha det så bra till dess och ha nu en riktigt god jul. Och god jul till dig också. Ja, tack. Och det är sant. Så du äter...